So we've been out once again on the streets in Uppsala, and we have miracle training or disciple training with Otto and Taro, some friends of us. And before we went out, we shared Christ together and had testimonies in our lives. And they really needed some help to get started more and how to heal, go out and heal the sick, and how to spread the gospel and evangelize in an effective way. So we just shared what we know about it and took them to the streets and showed them how to do it, and they started to do it also. At the beginning, we didn't focus so much on recording on video. We just started to flow around, tell people about Christ and heal them, and it has been an amazing day. And for example, one guy had a bad hangover, and he made that himself, but God is so merciful, you know, so he just took that away from me, and this guy was so amazed, you know. He was like, wow, what happened? This is amazing. So it has been a great day to be out with our friends, and I really think we have equipped them for the journey in front of them, because they have so much on their heart also to reach others. So enjoy this video, and God bless you all. Vilket finger är det? Ja, det är det. Så, vi bara ber. Ja, kör. Tackar dig, Fader, för läkningen. Smärtan är god just nu i Jesu namn. Bara befall att smärtan är god, fullständigt helande just nu i Jesu namn. Amen. Kör efter. Vad fan? Det försvann, va? Eller hur? Visst är det sjukt? Ja. Visst är det häftigt? Ja, visst. Precis. Många blir helt förvånade. Men du ser, jag skojar inte med det. Ja. Vad roligt. Gud, säger det. Ha det bra. Jag visar en video, så såg de mycket kul. Alltså vi ser människor som blir friska från alla möjliga sjukdomar. Så det är fantastiskt. Jag vet inte. Tack alla fall. Vi har ont i ditt knä här då. Vi ska bara be för dig en kort bön här nu. Så ska du få se. Ja, känner du nu att det är ont? Ja. Vad är det? Bara känn efter. Bara böj benet och känn efter. Försvann det helt, eller? Försvann det? Ibland får man be ett par gånger om det inte är helt borta. Det är helt borta? Ja. Ja. Det är fantastiskt, va? Ja. Visst är det häftigt? Ja. Ja. Det känns det märkligt? Tackar dig, Fader, för fullständig läkedom. Du befaller smärtan och går nu i Jesu namn. Jag bara tackar dig för fullständig läkedom. Du bara kommer och bor på det knät i Jesu namn, Fader. Just nu, amen. Gå vidare. Kolla på honom. Kolla. Är det borta? Ja. Va? Shit. Det är inget skämt. Hur fan kunde du få bort det? Ja, det är gud. Abbo, jag berättar om honom. Det ser det fungerar. Jag är inte så svårare med det. Visst är det häftigt, då? Ska vi be att du ska må bra om du har ont i hjärtat? Ska vi be att du ska få frid? Ja. Det känns som att du kommer värme bara. Och jag tackar dig för att du fullständigt frid. Kom helig ande och bara kom igenom den tjejen. Jag tackar att du kommer nu bara i hela hennes hjärta också. All smärta bara gå i Jesu namn. Jag kommer nu bara röra henne just nu. Jesu namn. Jag känner inte det nu. Känner du att det kommer någon känsla i den kroppen? Ja. Ja.
speciellt va? Det blir sådana av er. Så det känns bort nät va? Är den borta? Du blev förvånad. Nej, hur gammal så är jag också där? Ja, det, alla tror ni kan göra det här. Och det också gör. Vi tar med andra tror nu och visar dem att det här fungerar. Jag ser på dig, du blir lite berörd när jag var för dig. Ja, jag vet att det är svårt med kompisar. Lär man till dem hoppa. Det är så. Har du ont någonstans? Så ska du få se. Vi slipper ont sen. Ja, vart är det ont någonstans? Alla börjar ha ont. Ont i knä? Ja. Nej, men det är så. Då ber vi. Jag tackar dig Fader för läkedomen. Jag befaller smärtan att gå just nu i Jesu namn. Jag tackar dig till fullständig läkedom. Bara i Jesu namn. Bara smärtan går nu. Bara kom igen. Amen. Nu har du det rör. Vad? Vad fan? Är det seriöst? Det är seriöst. Det funkar. Visst är det häftigt? Ja, det är det. Seriöst, det är Gud. Det är Gud som gör det. Vi ber till Gud. Sanningen, jag visste. Ja, men det är så, jag skojar inte. Alltså, om vi säger att jag önskar något, då kommer det hända, eller? Ja, det beror på vad man önskar. Just när Gud ger den sjukdomarna. Om jag skulle säga att du behöver en hund nu, skulle jag komma? Nej, det tror jag inte. Vi kan be att du ska få en hund, om du vill det. Min dotter vill ha en hund, hon fick det sist. Va? Ja, jag vill ha en hund. Det kan ju bli om själv också. Det är så här, som troende kan man också be Gud om saker. Och det blir lätt att göra det. Man kan bara säga till så här, Jesus själv. Jesus, jag vill att du kommer in i mitt hjärta, jag tror på dig. Och sen är det klart. Du ser Hammad, jag ser att du är förvånad. Ja, är du seriös va? Ja. Visst är det häftigt? Ja, men det är mäktigt. Men ni fick varsitt kort där, kolla på det. Det finns jättemånga efter er. Mitt telefon är baksidan också. Det är mitt och min frus telefonnummer där. Ring om ni har någon fråga eller om ni... Vet du, det är så lätt här. Jag vet att ni kommer att jag också varit där. Men alltså, om ni bara känner så här, ni kanske själva bara känner Jesus som finns. Håll till mig. Jag tror för det. Så kommer ni att få ett härligt. Bara befall huvudvärken att gå bara. Bara befall den att gå i Jesu. Jag befaller alltså huvudvärken ska gå i Jesu namn. Känn efter. Känns bra? Ja. Det gick bort? Ja. Visst är det häftigt? Det är skönt va? Han blir ju svart. Ja, precis. Ja. Det var skönt va? Ja. Försvann det? Ja. Vad härligt va? Du vet, Jesus botar. Jesus botar. Jesus botar. Det är fantastiskt. Guds kraft bara kommer. Halleluja. En Gud. Ja. Ja. Hela kainaten vi ser. Ja. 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 Amen. Så då har vi varit ute med våra vänner här i Uppsala idag och bett för sjuka och predika evangelium. Hej! Det har varit lite annorlunda dag idag. Riktigt härligt. Vi har längtat efter alltså att få komma ut och våga ta det där första steget. Och det har varit otroligt alltså att få känna Jesus ännu bättre än vad man har trott att man har i sitt hjärta. Härligt! Jag har varit kyrkobesökare i säkert 55 år. Och det är det här som Jesus har kallat oss till. Mm. Och det har jag missat i 55 år i stort sett. Inte helt och hållet, men ändå alldeles för lite varit ute och mött människor som Jesus gjorde. Han gjorde ju det. Vad känner ni just idag har varit speciellt? Så idag har vi ju gått med er tillsammans och mött människor, bett för dem. Och de har blivit botade, flera stycken. Och det var ju det Jesus gjorde. Mm. Så det är så det ska vara. Ja, och sen har det varit härligt alltså att några få stycken har verkligen velat lyssna alltså mm. evangelium. Mm. Att inte bara vet du, den här helande, det var ju några helande som man såg direkt vet du, alltså det hände. Men det här att få prata vet du, om vem Jesus är, vad han gjorde på jorden. Mm. Väldigt viktigt alltså att få dela den också. Mm. Och sen är det ju alltså härligt alltså att följa dig och Camilla vet du, och just alltså att få vara med och lära av er hur ni gör. Och sen kan vi göra efter er alltså. Vi är lite som... Vi härmar varandra. Vi har fått dela Kristus här idag också med Otto och Taro. På ett härligt sätt. Vi har fått verkligen berätta om varandras liv och vi har fått äta och verkligen ha gemenskap idag. Och, sen, och det är kombinerat med att gå ut så här och be för människor. Det är kyrka. Det är att vara en Jesu lärjunge. Så det, vi rekommenderar er också att göra samma sak. Bara gå ut och kontakta Taro.
Otto eller mig eller Camilla, om ni har folk ni vet som är på här, och bara gå ut och bara gör det här. Det är fantastiskt att få se den här glädjen som i människors ögon också när de blir helade eller får höra om Jesus och sådär. To be continued. Yes.